Ja, god middag, Conny. God middag, Carl. Så trevligt att se ditt glada anledning. Ja, röd oktober. Fredagen den 13. Riktig rödfräsar. Fredag skulle man kunna säga. Kan nog tänkas komma mycket rödpiller idag. Det känns som det. Man kan säga att det drar ihop sig rätt hyfsat. Men också så här, absolut. Ja, faktiskt. Och det grövsta. Ja, det är en gammal en gammal svulst som börjar spräcka den när det är i Mellanöstern. Ja, det handlar om folkbildning, det handlar om optik. Det handlar om att människor ska förstå. Det är ett folkbildningsprojekt faktiskt. Ja, det är ju häpnadsväckande. Jag konstaterar det nu. Man kan väl säga om det inte är ett folkbildningsprojekt, då är vi fan rökta. Aldrig. Då är vi duktigt rökta, ja. Då är vi duktigt rökta. Ja. Då får vi helt enkelt ta rygg på dem som förstår bättre. Ja. Så enkelt är det med den saken. Det är, som sagt, det är den 13. Fredagen den 13. Dessutom alltså. Oktober 2023. Och kära vänner, det är dags för ett fredagsmys. Ja. Vad ska man säga egentligen? Sista dygnet. Senaste dygnet. Ja, det kan man säga. Och optiken är väl inte så där jätte otydlig här. Det verkar som Elon Musk har delat något konstigt. They say it's all about the journey. Vad menar de där egentligen? Va? Ja, det är ett... Ja, det är en färdväg. Mm. Så tillsammans bildar av meningen nice fucking memory, bro. Det ser nästan lite grann ut som den här resan som Lenin gjorde, höll jag på att säga. Men... Inte det hållet, men han stannade inte i bro. Nej, han gjorde ju inte det. Det är möjligt att han åkte tåg där däremot faktiskt. De har haft järnvägsstation sedan 1876. Mm. Ja, det är konstigt. Och det verkar precis som att världens ögon på något vis... Man kan ju säga så här också, när Elon Musk delar en sån här... Då blir ju så att säga opinionsbildningseffekterna... De blir avsevärda. Ja, man kan väl de som är entusiastiska för att Musk är en dålig spelare i det här. För de finns. Ja. Ja, de blir lite tystare nu kan man ju hoppas. Men man kan ju tänka sig det, men nej. Nej. Man kan tycka det. Vi har ju inget skriftligt intyg för fan, det går ju inte. Du tänker så, ja. Ja. Som sagt. Ja, problemet är väl att har du målat in det så pass hårt nu om det kommer med sådana här saker. Så, det är ju 24 alltså. Ja, det blir ju lite så. Ja, men först så tar vi och tackar lite. Vi tackar mycket till och med. Vi tackar för Gorbo, Swish och Patreon för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hakar på Telegram-tjänsten. Det är fantastiskt. Och de här algoritmkrigen pågår för fullt. EU-kommissionen vill ge sig på just nämnde Elon Musk därför. De tycker inte om att inte ha kontroll på X då, eller nej. Twitter. Därför inför de några lagar som de kan utfälla så ska leda till självcensur. Och Musk gör ju det fantastiskt bra då när han säger till dem att när de klagar på att det är massa olagligt innehåll. Ja. Men visa med vilka. Mm. Visa oss allihop. Ja, man får nog tänka sig lite grann här. Vad blir de här egentligen, de eftersökta reflexiva kontrolleffekterna? Vad blir det för någonting i de här sammanhangen? Jag tror att det är liksom passerat nu för
EUs vidkommande. Jag tror det är lite passerat för NATOs vidkommande också, vet du vad? Fan vet om det inte börjar bli lite passerat för Israel i sin nuvarande form och tappning också. Ja. Men vi börjar väl lite med glättiga grejer då. Tycker jag ändå. Så här. Bordankare. Ja, så här på en riktig... Plaska runt lite. En riktig fredag den 13:e i den rödaste av månader alltså. Mm. Vad månde blir va? Alltså. Hon heter ju inte vad som helst heller, utan det är HMS eller HMS Queen Elizabeth som anlände på fredagsmorgonen till Göteborg såklart. Lilla London. För detta lilla Amsterdam. Ja. Besöket är en del av det nordatlantiska och baltiska så kallade JEF-samarbetet. Och ska visa på vikten av att skydda Östersjöinloppet. Intill 6 stycken efter ett 5-plan, några helikoptrar uppe på flygdäck, stod där ett par hundra av HMS Queen Elizabeths besättning på 1600 man och kvinnor uppställda på rad för att hälsa Göteborg, lilla London alltså. Det var väldigt, inte så mycket besättning med hänsyn taget till storleken. Jag tänkte precis på det. Den där amerikanska i medelhavet, den har ungefär 5000 man. Mm. Från luften besvarades hon av 2 JAS 39 Gripen från svenska flygvapnet som på låg höjd markerar den samverkan som besöket handlar om. Att medan regeringscheferna inom det nordatlantiska och baltiska så kallade JEF-samarbetet Joint Expeditionary Force håller möte i Visby idag alltså. Och då samövar stridskrafterna nu på västkusten och i Östersjön alltså. Det rådde ingen tvekan om det svenska försvarets vilja att signalera dagens betydelse. Flera överflygningar av de 2 Gripenplanen, korvetterna Visby och Malmö, före och efter hangarfartyget under inseglingen mot kajen på Hisingssidan, där den utgör ett tillfälligt skyddsobjekt inom Göteborgs hamns stängsel. Vid sidan av hangarfartyget körde amfibieregimentets stridsbåtar med kulsprutorna bemannade i luften svenska försvarets Blackhawk-helikoptrar, polisens båt övervakade. För att alls kunna lägga till i Göteborg hade HMS eller HMS Queen Elizabeth sedan tidig morgon haft 2 bogserbåtar med sig. En före som visade vägen och en med en lina akterut för att hålla emot. Alltså. På Nya Älvsborgs fästning ett par 100 meter från Skandiahamnen där hangarfartyget lagt till bevaknar dygnet runt 2 plutoner med fast anställd soldater ur amfibiereglementet. Chefen, överste Fredrik Herlitz, säger att den här typen av eskort är en viktig del av uppdraget. Nu har vi koll på land, på ytan och under ytan. Vi har bland annat en sensorpluton här, säger han. Enligt planen skulle det 280 meter långa och 65 000 ton tunga fartyget ha anlänt först under lördagen, men eftersom en smärre regnstorm väntar senare under fredagen. Vad är det för regn, tror du? Ja, det är ju en regnstorm som tydligen är farlig för att han går fartyg. Ja, då valde man att skynda på från de norska vatten man närmast kommit ifrån. Skeppet gör 25 knop. Det officiella beskedet från den svenska försvarsmakten är att närvaron ska påvisa vikten av västkusthamnar och Östersjöinloppet som exempel på strategiskt viktiga områden att skydda inom JEF-samarbetet. Det sker övningar och samverkan under hela veckan, främst på internationellt vatten, säger Johanna Freime, informatör vid AMF4. I Göteborg. Hemma i Storbritannien är HMS Elizabeth visserligen flottans största skepp och nya stolthet billig också. Ja, men också en källa till politisk diskussion om vilken beredskap landet faktiskt har nu för tiden. Omkring 45 miljarder svenska kronor blygsamt hade brittiska flottans nya flaggskepp kostat när det för 2 år sedan gavs ut på sitt första uppdrag. Och sen har det varit lite krångel också. Fartyget har plats för 36 stycken efter 35 år.
och det amerikanska och modernaste stridsflygplanen inom brittiska försvaret. Och 24 av dem kan tas om hand under operationen. Under det så kallas operation Firedrake har HMS Queen Elizabeth patrullerat Nordatlanten tillsammans med fartyg från andra NATO-länder i en markering gentemot Ryssland. Men enligt brittiska medier har hon endast fört med sig 8 sådana stridsflyg. Vilket kopplas till diskussioner om i en färsk parlamentsrapport om att britterna har en allmän brist på stridsflyg. Hur var det med de där stridsflygorna efter 35-erna och nyss? Var inte det någon krångel med dem? Lite små krångel var det, ja. Tror du man ska minnas det i det här läget? Det är inte fel. Nej, det kan man göra. Vi bör vara oroliga eftersom vi har färre efter 35-erna än vi borde, säger flottans chef Tom Sharp i september i Daily Mail. Men en talesperson för försvarsdepartementet svarade i Daily Telegraph att antalet plan som förs med ombord bestäms utifrån en rad faktorer som hotnivå och behov av träning. De göteborgare som hoppas få titta på hangarfartyg på nära håll lär behöva kliva upp på något berg kring hamnen. Något tillfälle för allmänhetens besök ombord blir det inte. Men, utlovar britterna, ganska många av sjömännen väntas ta en promenad upp och ner längs avenyn den kommande veckan. Ja, man kan väl säga att det är väl en bra början på fredagen, va? Fint stopp på helgen, om det är nu Portugal ska ha. Ja, Hamas har ju lovat att det ska bli jihad. Så det, ja. Alltså, jag har någon gammal... De har aldrig sagt något annat egentligen, va? Nej, jag vet inte. Det är därför de står och de har kört på jihad och alla judar och ryssar ska du. Ja, jag vet inte. Det, det är lite... ja, Lindsey Graham och Nikki Haley-varning där, va? Ja. Ja. Ja, vad skulle SKMA vara utan ett gäng nazister? Så är det ju faktiskt. Så är det, ja. Ja, ja. Ja. Det är liksom, det är lite glasmästarens barn över alltihopa där, tycker jag. Ja. Vad är en port utan en annan port? Jag vet en inte. Då? Ja, det är väldigt märkligt det här, du. Ja, det är jävla svårt att förstå. Ja. Konstigt, alltså. Mm. Och här kommer Agrell gående. En höstdag. Det blir vi alltid lite glada. Vet du vad? Att nu är det något roligt på gång. Ja, vet du vad? FRA kan hjälpa polisen utanför landets gränser. Jag tror att vi, istället för att försöka rabbla genom 6200 delningar till, va? Så tror jag vi kraftsamlar lite och bryter lite på djupet i saker och ting idag istället. Tycker du inte det verkar vara en trevlig idé? Och vi kan ju rent av kanske kosta på oss att köra lite herrarnas fria åkning också, om det så där alltså. Ja. Det är möjligt att vi klarar det. Ja, vi klarar det. Jag tror det. Jaha, här kommer Wilhelm. Alltså. Hans farsa jobbade på FOI också, på med mental träning, kan jag väl tillägga också. Gjorde han. Det gjorde han, ja. Ja. Mental träning, det är alltså svenska för, det är alltså riktig svenska för hjärtat. Ja. Och vet du vad, FRA hjälper polisen att spana på den internationella delen av den grova brottsligheten, helt avgörande för att bekämpa den systemhotade kriminaliteten, uppger Wilhelm Agrell, professor i underrättelseanalys. Är inte han lite emeritus ändå, va? Det är han väl ändå, tror jag. Men det kanske är fel, jag vet inte. FRA kan hjälpa polisen utanför landets gränser, i alla fall. På torsdagen gjorde statsminister Ulf Kristersson, moderat, klart att signalspaningsmyndigheten FRA hjälper polisen i det mycket viktiga arbetet med att bekämpa den gränsöverskridande grova brottsligheten. FRA har traditionellt annars mest ägnat sig åt att lyssna på av information som berör militären i andra länder. Mycket har handlat om att spana mot Ryssland på uppdrag av försvarsmakten och regeringen. Dock inte uppdrag av alla länder. Nej. Absolut inte. Att man förstår det. Ja. Men även Säkerhetspolisen och nationella operativa avdelningen inom polismyndigheten kan be för om hjälp.
Och enligt Wilma Grell handlar det då framför allt om att signalspana mot kriminella nätverk när de använder sig av elektronisk utrustning som mobiler och datorer och till exempel kommunicerar via olika sociala nätverk. FRA kan avlyssna olika typer av elektronisk kommunikation utanför landets gränser. Polisen kan göra det inom landet, säger Wilma Grell, professor emeritus i underrättelseanalys vid Lunds universitet. Han påpekar att avlyssningen i utlandet har blivit helt central när det gäller de kriminella nätverken, för nätverken är mycket stora och agerar i flera länder samtidigt, som ungefär som globalister faktiskt. Ja. Och då har de ju fått sån här utökad rätt att så att säga fjärrsöka då, då. Fjärrinhämtning. Ja, visst. De är inte hindrade längre att... av att informationen eventuellt är lagrad. Om de har lagrat... Ja, jag säger det. Det var inte konstigt det där med danskarna som avlyssnades. Eller tillät USA att använda sitt telenät för att avlyssna svenska politiker. Varför tror du de gjorde det? Kanske för att undgå någon. Ja. Någons uppmärksamhet. Ja. Jag vet inte. Så skulle det kunna vara. Ja. Det är ju konstigt alltså. Och ja, enligt Wagrell då så samarbetar FRA också nära med motsvarande organisationer i andra västländer. Och det har de gjort länge när det gäller militär information. Ja, det är ju det där problemet alltså med telekominfrastrukturen. Alltså det här med kablar och transmission alltså. Sen kan ju andra tycka vad man vill alltså, men jag tror vi har ju gått igenom det här ganska ordentligt, och om inte annat rekommenderas ju den här föreläsningen om Spioncentral Stockholm alltså. Den klarar ju en helt del med dem här. Ja, men precis alltså. Ja. Och jag menar, den är trots allt över 2 timmar lång, så vi kan inte sitta här och mumla om det. Nej. Ja. Det finns ingen anledning, eller det finns som sagt. Det är bara... Nu kan man räkna med att informationsutbytet är minst lika smidigt när det gäller gränsöverskridande brottslighet som när det gäller mer traditionella säkerhetshot. Det är för att även de andra organisationerna bedömer kriminaliteten som lika viktig som FRA gör, säger Wilhelm Agrell. Hur viktigt är det för polisen att få tillgång till de här, eller den här informationen? Det är idag helt avgörande för att kunna bekämpa den systemhotande brottslighet vi är utsatta för, säger han. Ja, alltså det gör jag så här, som jag sa, jag tror det var senaste nyset. Varenda gång jag hör ordet eller begreppet organiserad brottslighet. Ja, jag vet precis vad jag tänker på. Men... ja. Den stora signalspaningsorganisationen är amerikanska NSA. De samarbetar också nära med motsvarande organisationer i Kanada, Storbritannien, Australien, Nya Zeeland i konstellationen Five Eyes. Jag tror vi har nämnt det. Om inte annat nämner jag det 100 gånger på den här föreläsningen. Vi har naturligtvis tjatat om det i evigheter här, men ändå då. Och så länge jag har känt det så har du tjatat om det. Ja, men precis. Så är det. Ja, de delar all information. Sverige är inte med här med Five Eyes då. Men ja, sådär alltså. Ja. Men vi har ett hängavtal med de här organisationerna där vi kan få ganska mycket. Och jag tror det är Swedish Kings of Cyber War och ja, X-Keyscore och såna här grejer. Och det här med att utgöra en nationell säkerhetsfråga för USA. Ändå alltså. Ja, ändå. Ja, ändå alltså. Ja. Faktiskt. Ja. Wilhelm Magrell. Ja, säger du. Ja, Grell, han är ju lite lustig så här, för han är ju enligt honom så finns ju en djupa staten, för ingen kan vinna mot han. Ja, det där är konstigt. Så alltså, att han ska skriva en sån artikel utan att nämna ju, det men inte det är konstigt. Bravo, well done. Ja. Ah, inte det konstigt? Jo, det finns ju en artikel av Wilma Grell från Sydsvenskan alltså.
som heter Mot den djupa staten kan ingen vinna. Och det är märkligt ändå att han glömmer det här nu. Ja. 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 Willem Agrell uppger att FRA är betydligt bättre på elektronisk spaning än polisen, men enligt reglerna får FRA inte signalspana inne i Sverige. Det har man bytt alltså, så alla andra signalspanar här så byter man bara. Det är inte krångligare än så. Nej. Och för övrigt, den som styr transmissionen bestämmer ändå allt, så det är ingenting att diskutera. Så blir det ändå till slut. Ja. Mm. Och dessutom får du betala licensavgifter för det. Men det har mindre betydelse i det här sammanhanget, för FRA har hela tiden kunnat få information från sina partnerländer som tar hand om trafiken i Sverige, säger Willem Agrell. För det är inte olagligt för dem att avlyssna här. Nej, exakt. Det är inte olagligt att dela med sig av information. Sharing is caring. FRA kan alltså enligt Willem Agrell gå bakvägen, eller bakvägen få tillgång till kommunikation som avlyssnas i Sverige genom att få den från sina utländska samarbetspartner. Det har ju till uppgift att lyssna av kommunikation i andra länder som Sverige. En stor del av kommunikationen som avlyssnas är krypterad, men enligt Willem Agrell ger krypteringen inget större skydd från kriminella nätverken. Men tror du det har varit så alltid alltså? Det här Darknet till exempel, vad tror du det var för någonting från början? Var det en kartläggning kanske för en massa tralljökar som, ja vad konstigt. Så, och det där Tor liksom, oj. Jättekrypterat. Som sagt, vi har varit inne på det förut. Mm. Det är när internet lanseras och sjösätts. Ja. Han säger tänk om de inte hade kontrollen, kan då Darknet och allt det där vara något annat än just vad du sa här nu? I så fall. Agrell säger så här, när krypteringen knäcks går det att komma åt stora mängder information. Och de kriminella nätverken har, om jag uttrycker mig försiktigt, en mindre välutvecklad signalskyddskultur än vad myndigheter har. Det kan man ju livligt föreställa sig om vi säger som så. Han har inte fel. Nej, det har han inte. Men det han säger är ju alltså att det har aldrig någonsin varit någonting annat än att de har skapat de här grejerna för att kunna åstadkomma de effekter de vill åstadkomma. Ja, helt enkelt. Intelligenta gangster som styr på nästa buser. Ja. Ja, det förutsätter väl ändå att man lyckas knäcka krypteringen. Ja, men det finns inga aktörer som har större resurser att göra det än de stora signalspaningsorganisationerna. Nej. Ja, det kan jag säga, papper och pennas tid är förbi så länge. Ja, det var en stund sedan Sverige gick klart med att påstå sånt. Ja, alltså. Men det gick när det gick. Alltså, och hette han Börling. Va? Ja, Börling. Börling, ja, just det. Ja, något sånt. Ja. Nej, det är fantastiskt alltså. Ja, ett geni utan dess like. Han måste vara svensk. Ja. Och det har ju, det här har ju Willem Agrell förtjänstfullt författat böcker om också. Det har han ju. Och han försöker i alla fall ge sken av att han tror på det han skriver ibland. Ja. Jo, men han känner ju till och med till kryptologi. Ja. Kanske namnet Hagelin. Ja, det gjorde han. Det gör han vet en massa saker. Därför är det lite lustigt att han skriver som han gör. Ja. När man vet att han för fan vet. Ja, det är lite undligt. Alltså, det är lite fredagspartystämning på den nästan, va? Ja. Och då kommer Queen Elizabeth och seglar hem i gamla hemhamnen, Lille Göteborg. Ja, där, alltså. Ja. Du, det här med stålarna nu till Ukraina och till Israel och amerikanska kongressens lätt saktfärdiga hantering av det här med talmanskapet. Mm. Ja, det verkar ju som att de gjorde en undersökning där och 93,6% tror jag det var, tyckte nog att det skulle vara Jim Jordan. Men det hjälper ju inte riktigt i kongressen då, eftersom där tycks det bara finnas massor med människor som i vart fall inte går några väljare.
Nej, men finns de resterande procenten som inte vill ha. Nej, men nästan alltså. Men det verkar ju som att de går liksom sina egna ärenden till väldigt stor del. Det är ju kanske inte något sådär någonting man skrivit i morsan om direkt alltså. Nu hoppar i alla fall den här Scalise av då. Och nu är det ingen. Men det var väl ändå så att någon sa att han kunde ställa upp och jämka ihop det här då. Att man kunde få ihop en riktig talman. Ja. Om det behövdes så visst. Tror du det kan vara en väg? Det är inte möjligt. Jag är dock inte helt säker på att det är så det blir. Men det är absolut ingen möjlighet. Då kan man ju säga så här, då är det i alla fall elefant i porslinsbutiken kan man säga. Och för då är det inte mycket som behövs för att kunna spåra ordentligt. Och sen borde det vara en interimstalman eller inte, talman är han lika förbannat. Så är det, ja. Då innehar han position nummer 3 i hierarkin, men that's it. Ja, det där är ju konstigt. Ja, så det är så kaosartat så det kan aldrig vara planerat. Nej, precis. Men det är det man känner direkt alltså. Absolut. Jaha, och ja, Patrik Hofbauer, aldrig, never heard of alltså. Nej, inte jag heller. Och det är någon jävla hockeylirare alltså. Ja, men det får man nästan säga att om vi aldrig har tålat som man ser ut kan det vara ett ganska gott tecken. Va? Alltså här i storstädningstiden. Eller... Det behöver det vara det, men... Ja, nej, det är väl så att det kan ju också vara en signal på att det går med vad fan som helst. Liksom. Han kommer ju direkt från Svenska Spel, gubevars. Och så vitt det är känt så har väl de i alla fall skickat en klant till... hilarious. Både hit och dit. Ja, visst. Så är det. Ja, man kanske inte ska förvänta sig att det kommer in. Nej, ska man nog inte göra. Så. Ja, en annan anledning man nog inte ska vänta sig, det är nog för att den här befolkningen, här finns ju liksom ingenting. Vi har ingen Donald Trump eller Nigel Farage eller vi har inget sånt. Ju. Nej. Det kanske ska visas upp att det är just inte så mycket att det ha. Finns, liksom. Nej, det finns inget att hålla i handen. Nej, precis. Inom etablissemanget. Och eftersom det här är ett enskilt kontrollerat vinstmaximeringssystem alltså. Det är ju det. Så är det ju per funktionsmässig automatik så alltså. Definitionen är ju den att det blir med tiden de sämsta ledarna som hamnar högst upp. Om inte systemet har gått omkull innan alltså. Men det, vad ska man säga? Det är ju inte de minst materiellt inriktade som gör sämst karriär i det här systemet. Nej. Så kan man ju trycka det. Ja, men det är helt kopplat i konan då. Det. Ja. Men är du bara normalbegåvad fast och rejält materiellt inriktad? Ja. Ja, det är inte så svårt att göra karriär i det här landet. Ja. Ja, Reines fredags betraktelse. Ska du ta den eller? Det kan jag göra. Ja. Han skriver så här: denna fredag den 13 är cliffhangen kort och gott du. Ja, just precis du. Med all den informationsrörlighet och möjlighet till kommunikation på och över horisontalplanet som gör informationen mer lättillgänglig än någonsin tidigare och lögnerna allt svårare att dölja. Och med en för varje dag nu allt mer öppet, rent av korkad och skrattretande optik så är alla förutsättningar där, de är på plats. Spring inte med känslor och förkasta ej vad du tagit dig tiden att analysera. Tänk noga igenom. Och du uttryck för gällande önskemål för dina medmänniskor och dig själv. Och få den förändring de ska se i ett samhälle som är värt namnet. Det går fort nu. Och är det inte något som kan klassas som en riktig cliffhanger? Och är det något som kan klassas
som är riktig cliffhanger, så är det svenskens medvetande och medvetenheten nu. Alla vägar där till. Ja. Trevlig cliffhanger fredag på er, alla gosiga monsterdiggare. Är det du och jag det som är monstren idag? Alltså? Ja, måste vara. Ja, han är lite monstrig han också. Ja, ja. Det är så. Ja, mm. Ja, nej, men vad skulle, ja, det är där man håller med. Ja, det var en demokratisk monarki alltså. Ja, vi har ju det. För ja. Det är bara en sån, man kan heka kungen och jaga. Mm. Härligt. Ja. Och, vad ska man säga? Det verkar vara nya tider. Har det någonsin hänt förut att ett jaktlag har sagt nej till kungabesök i väljakten? Det är möjligt att det är som jag tror. Ja, att det här kommer idag då då. Mm. P4 Uppland. Mm. Mm. Vad var det där någonstans? Det vågar inte riktigt svårt. Säg inte att det är runt omkring där man syns bäst. Nej, det är inte det i Västmanland. Jag tänkte om jag lyssnade det faktiskt aldrig kanske var i närheten av Bro just där. Kanske det är det. Jag tänker så. Ja. Det kan det vara. Det stod liksom inte i text, i brödtexten. Man får lyssna i Sveriges Radio och lyssna. Enkelt val. Mm. Ja, det var det. Helt ja. Klart. Ja, speciellt alltså. Och en Jaha. Lina Arkehåg fick vara med för första gången istället. Ja, så där ja. Ja, och är konflikten i Mellanöstern skapad på grund av USA-valet för att ta bort fokus från Donald Trumps framgångar? Nej, det är den inte. Konflikten i Mellanöstern är skapad för att ta bort fokus från att det valutafinansiella systemet är skuldmättat och havererar. Det är själva fundamentproblematiken i det här. Alla de här andra grejer som covidiotier, kriget där, kriget här eller mito eller vad ni vill. Alltså, det är en och samma fokusförskjutningsmetod alltså. Ja, jo, för att dölja det från den mekaniska grunden. Som, för det är det som ser konstigt ut alltså. Det går ju liksom inte att skylla det där med det ekonomiska systemet på någon. På det viset. Det har ju varit likadant hela tiden. Och, eller som jag har sagt då. Jag vet faktiskt inte längre hur många gånger Conny, men och det är ju naturligtvis som jag alltid tjatar. Men ändå. Alltså, senast 1931 så måste någon ha begripit det här. Med att. Hur var det med den här Felix Sommar? Vad sa han där? Var guld? Mynt, foten eller pundet. Med London. Med London, ja. Sen var det tyska banksystemet, ja. Så var det också, som var det krigar. Nu ska vi se här. Sen var det krigar. Ja, reformen av det tyska banksystemet gjorde någon som heter Wallenberg. Okej. Okay. Ja, den som drog nyttan av Kryger-historien där, det var Wallenberg. Och den Wallenberg. Som var med och konstruerade Bank of International Settlements med sin långvarige ordförande eller chef då. Hette han Thomas McKittrick tror jag. Sin adept, ja. Sin protégé. Just det, ja. Undrar om det har något att göra. Tror du att Elon Musk känner till det? Ja, det tror jag. Du, det tror jag också faktiskt. Ja. Ja. Det tror jag han känner jävligt. Det tror jag alltså. Och jag tror inte han är ensam om att känna till det. Motverkan. Några borde jag kunna kolla på föreläsningar. Det är ju rätt många som har kollat på dem där. Det är ju liksom... Ja, det är ju uppåt 400 000 på fyra alltså. Ja. Där. Och det är ju rätt mycket alltså i ett land med 10 miljoner... Det måste man säga alltså. Det är liksom ingenting att snacka om. Och när det gäller siffror i övrigt nu för tiden så måste man liksom förstå det här med att man, det är mycket, mycket ovanligt att man får fler likes än vad man får visningar under. Alltså, ja. Det, nu är det lite som det är. Det händer med sig. Men det måste vara så här nu, helt enkelt. Ja. Ja. Och det här
de hela tiden försöker slå mynt av de här konflikterna. Och nu sitter ju Zelensky och grinar här och tycker det är, han får ingen uppmärksamhet längre här. Och det kommer ju aldrig fungera. Ja. Så här. Ja. Det skulle han vara lite glad för kanske. Det kanske för det verkar ju på något vis krypa fram här mellan raderna nu att det har varit mycket deepfakes i omlopp där alltså. Ja, konstigt. Ja. Ja, vi har ju ifrågasatt det där för. Ja, men eller hur alltså. Och det kommer fram mer och mer att det här är riggat av då de här som Wilhelm Agrell bevisligen känner till som några man aldrig kan vinna över och som man kallar för den djupa staten. Ja. Men det var bara en gång hurna skit när det gällde det för Agrells del. Ja. Sen fanns inte djupa staten. Det finns bara den artikeln. Han förlorade väl. Ja, jättekonstigt alltså. Ja. Och det här med valfusket där och de inte kan valfusket och stänga ner då kommunikationerna, men vänta här, är det inte den som kontrollerar telekominfrastrukturen som bestämmer det i grund och botten? Och så vitt jag känner till så är det väl det amerikanska justitiedepartementet. Då inte kan man väl vara så dum i huvudet när man gjorde den här planeringen från, om vi säger då, Donald Trumps sida. Ja, då måste man ha kunnat tagit med det, för jag tror att Mike Pompeo hade ju en känsla för det med clean internet, memory of understanding där och så. Mm. Jag tror att det ligger liksom med i paketet. Och sen är det nog så att de har varit tvungna att koordinera det här med andra länder. Jag undrar om ryska underrättelsetjänsten har varit i Sverige länge för att infiltrera den organiserade brottsligheten. För att kunna dra den till andra länder där den har haft sin motpart härifrån. Skulle det kunna vara så, tror du? Vi har varit inne på det förr, att det är ett långt spel det här. Kan man nog säga. Alltså 90-talet har i alla fall det pågått verksamhet, det kan man fan säga. Och det är samtidigt... Och vet du vad, om man ska vara riktigt krass sådär, så det går ju faktiskt så, om man ska vara lite sådär strikt i tolkning, så kan man säga att det är ungefär ganska precis exakt samtidigt som den här tjeck-kinesiske diplomaten. Gav bort kontrollen över telekominfrastrukturen i Kina. Och sen inte långt efter det så pussades internet. Ja. Just ja. Just det, så var det ja. Och då var ju Hawaii redan skapat med lång tid. Ja. Ja, det där är ju som det är nu. Man kan väl säga som så här, om du nu, men vad har djupa staten gjort i hela sin existens? De har målat upp en historia, en show för folket, eller hur? Det kanske är likadant fortfarande, men det är inte de som gör det längre, och det görs med ett annat syfte. Det borde väl vara det mest rimliga, om man nu ska motverka deras modus operandi och deras fortsatta planering, så lär man ju få åtminstone i någon mån begagnas av samma spelmetodik själv. Men den djupa staten har ju aldrig haft tillgång till dit. De har alltid varit på det. Det har varit riktiga krig. Folk har fan dött i miljön. Det finns det teknik där du faktiskt kan. Ja. Så är det ju. Men med det sagt så ingen får för sig när jag sitter här och ingen har dött och allt är rosor. Du får inte vråla så där mycket. Det blir för mycket ljud. Nej, men man blir prata lugnt. Man blir trött ibland på människor som de fan misstolkar en med fel. Ja. Eller med vilken. Ja. Men som sagt, den här kontrollen över telekominfrastrukturen, det är inte så att Amerikas förenta stater och med den riktiga militären är helt ute och cyklar alltså. Nej. Och Donald Trump höll väl någon litet tal här förleden, om jag inte missminner mig helt, eller kanske jag gör. Tycker han håller tal mer eller mindre än där då nu? Ja, det kan man ju tycka. Du du har inte hört talas om det där talet nu alldeles nyss sådär alltså. Ja, han sa någonting om att USA och Washington är lika korrupta som en bananrepublik.
Ja. Ja. Och de... Han sa väl också att han skulle federalisera Washington DC. Om han... Ja, det kontrollerar valen och diskrediteringen, fängslandet av opponenterna, läs mig, Trump, och med samma upplägg, samma metoder som i Afrika, sa han. Ja. Eller i Vatikanen, eller i City of London. Ja, kanske det, ja. Det är jättekonstigt alltså. Mm. Stridsdugliga unga män, potentiella terrorister, kriminella väller in över våra gränser under Bidens välsignelse. Det måste stoppas. Skicka hem dem, sa han också. Ja, här är det ju för sent. Här har han vält in så de finns. Ja. Det har vi också varit inne på. Ja. Man kan säga att vi har pratat länge om den repressiva statens införande och man får väl säga att nu är vi ganska nära det, va? Mm. Det är ju lite grann den här trista frågan här. Alltså, de får inte ge upp hoppet om oss. Det blir ju kört. Ja, nej, faktiskt. Faktiskt. Och så sa Donald Trump så här, det var jag, Trump, som sa till militärerna att de skulle rensa ut de korrupta generalerna i Pentagon. Ja. Det är ju inte sådär jättediskreta grejer han säger nu. Alltså. Det kan man fan inte säga nu. För ni är ganska raka böcker, va? Ja, faktiskt. Mm. Det är ju antingen så att alltså, det är antingen så att han går till val på rena lögner eller så. Mm. Eller så är han ÖB i krig alltså, eller ja. Mm. Så war president eller wartime president. Mm. Mm, enligt den här ockupationslagningen, enligt den här insurrection som ägde rum den 6 januari 2021 där alltså. Mm. Ja. Mm. Och det är klart att det verkar ju oerhört komplicerat för många att ta till sig det här alltså, men jag vet inte. Men det borde inte vara så komplicerat att förstå i alla fall. Om det är som vi säger så kan han inte riktigt säga det rätt upp och ner, inte än. Mm. Det borde inte vara så svårt att förstå. Ja. Mm. Då blir det ju som att komma ut i boxningsringen och vårsko att jag börjar med en rak höger. Vi är endast några centimeter ifrån ett tredje världskrig, eller inches, säger han då. Ja, det ska dras dit. Mm. Vi är ju redan i det världskriget. Det är ju inget, det är bara att dagens moderna världskrig ser inte ut med den kinesiska militär som det har gjort tidigare, med den kinesiska militära verksamhet som har så att säga varit överskuggande. Utan det här är ju liksom, det här är fleeting being, alltså det här segla förbi och visa musklerna liksom. Det är det, och det är liksom, ja. Jag menar, normalt sett så bygger ju hela, alla militära doktriner på en enda sak, alltså. Det är överraskningsmomentet, ja. Och det är ju jävligt överraskande att parkera en sån här liten båt i Göteborg, liksom. Mm. Men liksom, ja. Alltså, hur mycket överraskningsmoment kan du ha med sådana överhuvudtaget? De är ju lite svåra att dölja. Ja, men då har man mycket sådana här barracudanät, alltså sådana här maskeringsnät. Alltså. Så får man bygga mycket. Ja, okej. Hon var ju bara 200, hon är bara 280 lång den här, vet du. Mm. Ja, det är ju inte så många meter. 65 000 ton. Mm. Det är ju rätt tungt, det. Ja, det är ganska många kilo. Ja. Det är större än någon båt jag har singlat. Det är det så? Ja, jag tror den sista jag har singlat på den resta med 30 000 ton. Jaha. Det är den största asfaltstanken. Jaha. I alla fall borde det. Vad hette den där stora som var kom på den här älven och skickade någon bild någon gång? Anna. Hette den inte så? En tanker. Som var det Uddevalla eller vad fan det var de var. Nej, jag vet att jag skickade. Hon var jättebred i alla fall, det kommer jag ihåg. Ja. Nej, det är du. Det är Nanny du tänker på. Var det Nanna kanske, eller? Nej, Nanny. Nanny? Ja, det var ju världens största oljetanker. Hon byggdes på Uddevalla. Ja, men du ser ju. Jag kommer ju fick de ju montera på master och skorstenar efter de hade gått under körbrottet. Jaha.
Nej, ja, hon lastade alla fan 499 000 ton. Oh, shit alltså. Var ju störst då. Ja, hur lång var hon då tror jag? 400 meter? Ja, de blir ju snarare bredare då. De ligger upp emot 250-300 meter. Ja. Ja. Och djupa naturligtvis. Ja. Hyfsat djupa. Ja, och det här med att inte ha kontroll på informationshanteringen i det moderna kriget. Och sen tror man då att man ska vinna. Man har inte planerat ens för att ha kontroll på det här. Mm, jag har inte ens tänkt på det. Nej. När det moderna kriget utgörs det 80% av det. Det är helt otroligt alltså. Ja. Mm. Och samtidigt gäller det då att ja, man tar kontroll över locket, så att säga, topplocket på den här motorn. Alltså. Mm. Men sen gäller det ju att få folk att fatta att det är, ja, det ska se ut som det är gamla, samma gamla vanliga kvastar som sopar. Att, inte att det är några nya, utan det ska få äta sig in i det medvetna medvetandet hos människor. Helt plötsligt har vi en situation där hade och håller håll fortfarande. Nu finns det folk som verkar utan att synas bakom dem som verkar utan att synas. Nej, faktiskt alltså. Och det har troligtvis varit så många decennier som sagt. Mm. Ja. Och, men det spekuleras ju lite grann i det där om vad, vilka options har då den djupa staten egentligen. Den här kinetiska militära verksamheten, det finns inga sådana möjligheter överhuvudtaget. Men det som finns alltså i det här spelet, i folkbildningsspelet så att säga, det är att människor måste tänka till och måste förstå den verkliga innebörden av till exempel ett kärnvapenkrig. Så det handlar inte så mycket om radioaktiviteten i den meningen, det är ju sprängverkan då i så fall man skyffla på, men den går som sagt lika bra att åstadkomma med andra vapensystem. Så det är liksom inget, finns inget självklart i det, så att det måste vara. Mm. Nej. Och den djupa staten är väl kanske inte så där förtjust i det här med militära tribunaler och fängelsestraff och ja, som står... Om inte de sitter i förarsätet så är de inte så jävla nöjda med det. Nej. Naturligtvis inte. Ja. Och de som kommer att vakna snabbt i det här, det är ju de som inte har investerat sig så hårt i det här systemet, känslomässigt. Alltså har man gjort den här gängse gången då med studier och arbete och sådär för att nå en position och få sin yttre bekräftelse som stimulans för sin allt mer tomma insida. Mm. Ja, då är det inte så lika lätt som att släppa, eller som att släppa när man kanske inte är lika hårt investerad. Jag kan säga så, jag har inte haft några som helst svårigheter att släppa den lilla till, tror jag, hade till samhället och dess funktioner. Ja, nej. Men jag har ju inte heller investerat så jävla mycket i karriär och sånt. Men du har ju helt rätt du säger. Ja, det blir ju inte lättare ju äldre du är. Och ju större karriär du har gjort inom system, ju mer system. Nej. Och släppa det, det är klart att det är. Mm. Det är självklart. Men fan har lust liksom vid 80 års ålder eller 70 och inse att nej, allting har bara varit skit. Det har bara... Jag har bara varit spelad nonstop som en idiot. Mm. Det är inte så kul. Det är inte kul när du är 20 och inser det. Det är inte roligare när du är 70, 80 eller 60. Eller en liten detalj som man nog inte ska ta liksom så lätt på. Det är väl det här med nu när det ska liksom krigas och grejer, så måste ju finnas någon, alltså säga, några gubbar. Boots måste ju finnas krigare, liksom. Ja. Soldater. Mm. Vilka ska det vara som frivilligt åker och krigar, tror jag? Som frivilligt åker det blir ingenting med det, utan det blir som det var förr. Ja. Mönstring och och då kan man väl säga så här, då, ja,
det är nog rätt många som kommer och tycker att det är ingen bra idé. Nej. Visst. Så precis alltså. Ja, men alltså, det är ytterst få människor idag i, och inte minst västländer, som tycker det här med att dra på sig en uniform och springa ut och kriga är någonting som låter lockande. De är inte och sen de här grejerna med krig då, i samma andetag som allting med ekonomi i princip havererar. Nu står det ju rakt ut, alltså nu är det börskrasch på gång. Men det står ingenting om att det beror på det skuldmättade systemet. Nej. Alltså det står inte. Det beror på kriget. Det beror på kriget. Men vad fan, låt ekonomin krascha då, så får vi se hur jävla mycket krig de kan ha. För så är det väl, det är väldigt svårt att föra krig utan ekonomi. Ja. Det är det ju. Det är det ju. Ja. Ja, krig är en jävla konstig sysselsättning då, i så fall. Ja. Det är ju bara grundvalarna för sin egen existens, om man ska tro på det som är. Men totalt sett kan man ju säga, med de här nya, om vi kallar det drakoniska, repressiva åtgärderna som man förser nu polisen med och så börjar det bli lite småkomiskt, kan man ju tycka då, att vadå, militären ska få använda väpnen våld alltså mot civilbefolkningen, det som alla jag sagt, det vet jag inte hur många gånger jag har sagt alltså, men det så kan det inte bli liksom. Nej. Och en militär ska naturligtvis ha det som, vara som i USA i den meningen, har det inte varit riktigt så, men det borde vara så i alla fall, att de ska skydda då konstitutionen och medborgarna i republiken alltså. Och sen ska det bygga på landyta. Det är bra grejer att börja där liksom. Och hur det kommer så att vi inte alls har så. Utan vi har för det första ingen maktdelningsprincip, utan de har något som heter folksuveränitetsprincip, och den där bygger på att all offentlig makt utgår ifrån, alltså man bara, vad är det här? Det är språkvård, är det? Ja, men alltså det är ju det här jag menar alltså. Det är då man märker alltså, men varför har inte juristkåren ställt sig upp och sagt ifrån liksom, det här är ju kategoriskt orimligt och olämpligt alltihopa. Nej, det har de inte. Och ännu bättre nu då, när de här superdrakoniska grejerna kommer, alltså du vet, ja, de nu sista dygnen sådär alltså. Ja, visst. Ja, visst. Och var är juristkåren? Mm. Vad är lagrådet? Mm. Ja. Ja, men har de inte mer malm i stämman att de klarar av att göra sig hörda nu? Nej, men då vet inte jag alltså. Å andra sidan så får vet också inte jag. Ja, man får lägga dem det också att, ja, vad ska vi säga, deras tystnad reflekterade väl befolkningens tystnad också. Ja, men i någon mån, ja. Ja, visst, absolut. Så är det ju. Ja, det är inte så många som protesterar, inte så många som bor i alla fall. Men samtidigt, som med det sagt, så börjar fan krypa i folk nu när man talar sådana här. Nu kommer det en gubbar ut på klubben som nej, de har inte varit nämnvärt in. De har ju hört naturligtvis med i bubblan nu i flera år sedan, men de är inte. Men nu kapar de, och fan, det är inte riktigt. Nej, det är inte det. Vad ska du göra nu? Ja. Jag har sagt i över 10 år att vi är på väg mot en mer repressiv stånd. Nu är vi där. Vad ska du göra nu? Mm. Men då blir det ju lite så här. Ja. Jaha, och Donald Trump stämmer den brittiska spionen Christopher Steele. Ja, vet du, alltså allvarligt konet. Ja, vi har snackat. Var det allvarligt i det här? Nej, men inte så. Ja. Alltså, utan men lite grann så här. Efteråt, vet du vad? Jag tror vi kommer uppleva vad vår största missbedömning. Nej, men vet du, jag tror vi kommer att bedöma att vi har missat på hur många jävla skådisar man måste ha stoppat i för att få det här och lira och inte gå i stå, bara någonstans fastna liksom. Du måste ju ha en tokfan hela tiden i reserv ifall det är någon som inte biter liksom. Så är det också. Jag menar, om Lindsey Graham och Nikki Haleys gälla skrik inte får någon
effekt i att fan de jävla krigsdårar liksom, utan ingen tycker, alla bara tycker aj, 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 aj. Då måste det finnas liksom, ja, någon riktig. Då får det eller finnas något värre. Ja, men det, ja, ja, det, då får man ta in John Bolton alltså. Ja, då kommer Bolton in på scenen. Ja, men, ja, men, och det, med kollegieblocket med hemliga, ja, siffrorna vänt utåt. Ja, du vet i alla fall att då tyckte vi nej, ja, nej, vi ger oss, vi ger oss, vi ger oss, vi ger oss. Vit slag. Åh, nej, men det, ja, vi har ju uttryckt det på andra sätt förut i stil med att det blir så dumt som det måste bli. Ja, ja, men det blir så krigshetsande som det måste bli. Det måste dras hela vägen. Ja. Fram till... Mm. Ja. Ja, som sagt. Men jo, det måste minsann vara en hel del skog i samhället. Mm. Alla kan inte vara lättstyrda mycket. Mm. Ja, faktiskt. Mm. Mm. Och republikanerna i kongressen vill nu veta vem i regeringskansliet där som har starka band till Iran alltså. Ja. Biden och Blinken kanske. Ja. Det får vi väl se helt enkelt. Mm. Jag såg något här, jag hann inte, det var sent på natten när jag låg där. Jag såg bara rubriken, den kan förbi mig. De här 6 miljarder dollarna till Iran. Ja. De skulle tydligen frysas igen. Jaha, just det. Mm. Vi får se. Ja. Och då kan det naturligtvis bli lite tjurigt med terroristfinansiering. Ja. Vi får se. Det kan man ju säga. Mm. En annan lustig med tanke på den här militär och grejer och sånt där. Jag såg någon artikel också i natt. En svensk artikel. Det var strax över 100 människor. Ja. De råkade illa ut de senaste 11 åren i relation då till enkelaktivitet. Det är alltså mindre än en människa i månad. Mm. Och då tycker de att lämpliga åtgärder är militär hjälp till polisen. Jag vet inte. Nej, men det, när man ser till de siffrorna. Men. Ja, men, precis. Men det finns andra siffror med siffror kan man ha. Ja. Men det finns med den här jävla lustiga siffror om att en del av dem har. Mm. Ja, det är underligt alltså. Mm. Faktiskt. Och det här med alla de här migranterna. Alltså. Mm. Ja, situationen i Mellanöstern, vilka skapat vad med vilket syfte, när och så vidare. Mm-hmm. Hur många radikala islamister finns det på riktigt? Hur många, jävla bra fråga. Många underrättelsetjänstmänniskor seglar runt i det där? Det är ungefär som när ISIS av någon anledning inte riktigt begrep att det fanns tjetjener. De är dåliga på geografi, vet du. Ja, jag vet hur fan alltså. Ja. Ja, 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 ja. Det, och sen en annan konstig grej faktiskt, det är, och det här verkar vara någon, jag vet inte om det är de här automatöversättningarna som gör, som folk delar så där, som att det blir tokigt. Nu figurerar det alltså en iransk militär alltså i de här sammanhangen. Och han heter mellan varven, han heter alltså allt från Salami till Soleimani. Så det, ja. Ja, det blir lite olika, det kan bli lite olika innebörd i det här skulle man kunna säga. Och det, kan man säga. Och det här med Mellanöstern och Nordafrika och muslimer, liksom, jag tror, ja, när de här rågångarna blir lite mer klara i sinnet för människor i allmänhet, så tror jag att mycket av de här frågorna kommer faktiskt bara försvinna och lösas upp i ingenting. Alltså. Eftersom de är skapade problem. Ja, precis. Alltså. Ja. Det är liksom inga naturliga problem utan de är människor. Ja.
Ja, och det här har väl i samband med ett tal då, som man, när han snackade då och hade snackat med Israels premiärminister Benjamin Netanyahu, som ja, han sa att han inte tänkte ställa upp på det där med den som heter Soleimani då. Ja, nej, han drog sig ur. Han drog sig ur, ja. Sista sekunden. Mm. Ja, det kanske var gjort. Det var inte oklokt. Jo, men samtidigt, det ser ju lite konstigt ut. Varför ville han inte ta livet av sin värsta fiende? Ja, därför han kanske förstod att det inte var hans värsta fiende. Så kan det vara, men officiellt så var det. Men varför i verkligheten så kan man tänka sig så här att nu säger inte jag att den iranska befolkningsbildningsnivå är anmärkningsvärt låg, för den är nog ungefär som i, på andra håll och kanter här i världen. Och att den iranska befolkningen skulle befinna sig i den situation de nu befinner sig, om de hade varit mer intellektuellt engagerade, det har jag svårt att tänka mig. Det verkar nästan som de inte kunde varit mindre intellektuellt engagerade. Faktiskt. Och det är klart att om det är så, så är det väl lätt att tro då att när den store krigsmannen då blir brutalt mördad då av den amerikanske presidenten, då vill kanske inte... Man kan väl säga så här, det kan vara lite tjurigare för Benjamin Netanyahu att vakta arslet i Israel om det finns ett... Ja, man kan ta till exempel iranska republikanska eller revolutionära, är det va? Revolutionära gardet alltså, där, och det här Quds där Soleimani var. Det kan ju finnas en och annan soldat där som är både handgången och företagsam alltså. Mm. Och det kanske är att dra på sig lite väl mycket ilska i närområdet. Det kan ju vara så alltså. Det kan bara konstatera, det ser ju bra ut nu. Ja, det gör det faktiskt. Ja. Och det som du säger, det är möjligt att han förutsåg det redan då. Det skulle ju kunna vara så. Ja, som sagt. Hela historien med Mellanöstern, med Israels skapande, sionismen kontra judendomen, sionismens uppkomst, Herzl, Cecil Rhodes, London Communist League, ja, marxismen, kommunismen och så vidare. City of London under också, känns det. Mm. Ja. Kommunikationsförmedlingsstruktur. Ja, ja, för all del, för all del. Har alltid varit en del av det. Ja. Ja, som sagt, det är andra tider i vardande. Ja. Så är det. Och ja, Hamas tränade strid mitt framför ögonen på Israel i Omni. Ja. Det är ju konstigt. Går svenska biståndspengar till den djupa staten? Hamas. Varför har Sida inte bokföring? Ja, för mig var 456 miljoner. Ja. Ja, det är lite udda får man nog säga. Alltså. Ja, alltså det kostar. Fan, vad lika krig så. Det gör det. Ja, men det där är som sagt en kuliss. Och den används som kuliss på det viset också. Alltså, det, men nu ska det rivas. Nu ska det rivas, ja. Det precis. Alltså. Så kontrollerat det går. Ja. Och det lär inte ske tyvärr utan blodspillan. Tyvärr, men så är det. Allt för ja, men all jävla blodspillan och som vi ser och bilder på brinnande barn och brända barn och det, man ska inte tro på allt. Nej. Det blir inte mindre sånt nu heller alltså. Nej. Allting eskalerar.
ett bra tag. Besvikelserna eskalerar också. Oja. Mm. Som sagt, vad många har pantat in sig jävligt hårt. De tänker inte släppa tåget. Nej. Jag kan inte ens. Alltså. Jag förstår inte så halva det. Men allt fler svenskar är i alla fall oroliga för att Sverige rör sig i en odemokratisk riktning. Nu har vi ju aldrig haft någon demokrati ens. Nej. Så det vet jag inte alltså. Men det här säger de samtidigt som vi häromdagen läste en artikel om att det var en överväldigande majoritet som var positiva till övervakningskameror på, ursäkta mig, trygghetskameror. Ja, förlåt. Offentliga platser. Precis, alltså. Det, vad ska man säga, lite dubbla budskap. Ja. Men jag tror faktiskt att jag tror faktiskt att det är så pass högt nu med militär och polis och gäng att folk, ja. De vill ju ha åtgärdat den här gängkriminaliteten, ja. Det vill de. Ja. Men de är inte helt övertygade om att militären är en bra idé. De känner liksom någonstans att men samtidigt som de vill gärna, och de vill vad som helst, bara de slipper tänka. Ja, det är väl det lite så. Alltså. Ja, de kan acceptera att militären kommer in och fixar det, bara de slipper tänka. Ja. Man bör nog tänka när militären kommer in. När den egna militären ska sättas in i den egna landet. Mm. Man vill inte bara tänka då, så vet jag att den är fan i dans egentligen. Ja, det, jag vet inte heller. Alltså det här med liksom frihet under ansvar, det är väl rätt givet alltså. Hur mycket frihet ska en befolkning få ha? Ja, det kan ju inte vara mer än vad de klarar av att ta ansvar för, det kan man ju konstatera. För då kommer det gå ut över andra hela tiden. Ja, man kan aldrig få ha mer frihet än vad man klarar av att ta ansvar för. Nej, alltså till och med naturen sätter gränser för det. Ja. Då dör man. Ja. Ja. Till slut. Så är det ju. Ja. Och då kanske man ska tänka efter här nu alltså. Mm. Sköt dig själv och skit i andra. Så bygger vi samhället. Så bygger vi samhället utifrån det, alltså. Det ja. En bra och det här med frihet under ansvar alltså. Ja. Frihet. Ansvarsfrihet. Nu gäller det att tänka till här med de här konstiga orden. Ja, ansvar. På vem ligger svaret an? Ja. Vem bär ansvaret? Och det är chefen i första hand. Vem bestämmer över de egna handlingarna? Jo, det gör individen. Så är det. Mm. Så kan vi hålla på med våra förnumstiga ordlekar. Ja. Så är det. Så är det. Mm. Faktiskt. Ja. Men det är bra, Anne, en bra alltså, det är bra att hålla på med ord och grejer och så här, leka med den skallen, därför att ja, då rör det sig här. Ja. Ja. Det skapar inte färre perspektiv om man gör så. Det har blivit en skjutning i Tullinge söder om Stockholm alltså, och två kvinnor skjutna till döds i en villa, och det var någon sån här tv-människa då av något slag. Som och två brudar eller kärringar då, som hade kvinnor. Ja, en känd svensk artist är skriven på adressen tydligen. Ja, jag vet inte. Jag fick några namn och såna grejer, men jag har inte en aning om det för något. Sådär, så att, men det är klart att det slår ju på nu alltså. Och medierna trummar på. Men varför gör medierna så här? Är det någonting som blir det bättre? Eller varför är medierna på korståg för att befolkningen ska efterfråga mer repressiva åtgärder? Mm. Vad beror det på? Det är en bra fråga. Mm. Hade du frågat mig för 10 år sedan så har du fått ett annat svar än vad du får idag. Ja. Det får vi hoppas. Ja, det där är ju lite undligt kanske. Och ja, det säger du. Nej. Och jag vet inte, hur ska de göra med den här markoffensiven egentligen i israelerna? Det är ju, nu snackar vi kinetisk militär verksamhet. Mm. Och om stora delar av den här hanteringen i Mellanöstern alltid har byggt på, ja, om vi ska kalla det för teater i en eller annan utsträckning, till omfattningen alltså.
Och sen helt plötsligt nu i dagens läge med alla satelliter, nu ska det vara kinetisk militär verksamhet på riktigt. Ja. Jag vet inte. Ja. Det kan bli lite körigt det här rent ut sagt. Alltså. Ja. Ja. Men vi lär få höra mer om det. Både i helgen och nästa vecka. Ja, en annan intressant grej, det är ju det här med Asman mot Chimaev, alltså Kamsat. Svensken, svensk islamisten där va? Som slutade. Han var tjetjenier dessutom. Eller? Ja, så slutan var det och svensk alltså. Ja, han vann ju 2 SM i fristilsbrottning där. Okay. Men så slutade han och var... Och så nu blev det liksom kristendom mot islam i det där. Och det hade många delar av publiken fattat. Och, ja, jag vet inte. Jag tycker faktiskt, jag håller nog på Kamsat i alla fall. Eller det är nog, jag håller på Kamsat sådär. Så. Jag tycker de verkar ha liksom... Är det andra skäckiga? Ja. Ja, men bara håller muslimer. Ja, jag tycker hela det där gänget verkar rätt sunda. Faktiskt. Ja, det är möjligt. Alltså, jag håller inte koll på dem på det sättet. Det är det andra. Ja, nej, men de resonerar och så att säga, har en rätt så att säga, socialpsykologisk aspekt på tillvaron. Mm. Och det där jävla alltså det där, våldet är ju inget, det är ju bara en sport liksom. Så det är inget. Mm. Det finns inget annat liksom. NATO kan pressa Turkiet ekonomiskt. Cash is king, nu. Vad ska man säga? Man kan säga det är tråkigt att det finns så lite cash. Ja, NATO överväger bland annat ekonomiska åtgärder för att öka trycket på Turkiet och släppa in Sverige, rapporterar Ekot. Skärpta villkor från långivet till Turkiet uppges ses som en väg. Även signaler om att de amerikanska F-16-stridsflygplanen kan bli betydligt dyrare än Turkiet trott kan vara en taktik. Cash is king, kommenterar en källa alltså. Och idag möts alltså NATOs finansministrar. Ja, nej, det var häromdagen det där. Ja. Det är ja, alltså det var det första gången någon kom på den briljanta idén om en ekonomiska påtryckningar. Mm. Ja, verkar man... Och sen är det jättekonstigt alltså. Sen kommer det rapporter om att Zelensky planerar att åka på en liten tour of solidarity till Israel alltså. Men det var ju för konstigt med det. Han är ju jude. Ja, men han är lite mycket väl nazifierad. Han får ju nästan Kolomojski framstå, som för övrigt var hans arbetsgivare tidigare. Ja, nu när du nämner det så... Ja. Ja. Ja, ser inte det lite dumt ut alltså? Det ser buskis ut. Ja, men det där med ASO-bataljonen och de här grejerna har de missat. Ja, det ligger ju honom lite i fatet faktiskt, det kan jag tycka. Ja. Men vad fan, det fanns ju hedersorger för. Så det, ja, det får man tänka på. Man får komma ihåg det. Ja. Alltså. Ja, man får inte glömma historien. Och som sagt, frihet, ansvar, ansvarsfrihet och frihet under ansvar. Ja. Man får ju tänka på det alltså. Tar man inget ansvar för samhället så kan man heller inte ha någon frihet i samhället. Så det är så det blir. Ja. Jag vet, men hur skulle det annars bli? Ja, det kan man fan fråga sig. Ja. Det kan man fråga sig. Och någon som frågar, någon annan som frågar sig någonting, det är Vladimir Putin som undrar varför de här hangarfartygsgrupperna hamnar i Medelhavet ideligen här och skickas som dit för att bomba Libanon. Eller han undrar lite sådär. Erdogan alltså. Undrar ju också, ja. Vad fan ska de göra det? Ja, det är ju svårt att säga alltså. Jag undrar alltså. Ja, de kanske bara ska gå i land och strosa liksom som på Avenyn liksom. Upp och ner under helgen. Eller hur var det? Nästa vecka också. Mm. Som jag sa, jag har varit i Haifa och det var sketskoj. Så de kanske bara ska landa och härja lite. Ja. Ingen har. Ja, det är ju udda.
faktiskt, får man väl säga. Och ja, inget gehör för att stoppa kriminella aktörer i välfärden. Mm, men det är ju konstigt alltså. Det är optiskt så det verkligen Ja. Ja, men så i början, alltså den svenska befolkningen får den optik de ska ha här. Ja. Helt klart. Mm. Ja, det är lite undligt faktiskt. Ja. Det får man säga alltså. Och ja, genomsökning på distans får även ske om den eftersökta informationen kan vara lagrad i utlandet. Mm. Vad ska man säga? Tja. Jag visste inte. Man kan säga att den svenska befolkningen får. Ja. Det de behöver här nu. Ja. Men man tycker ju liksom att ska det behöva gå så långt verkligen att man får igenom då att militären ska inte som i andra länder skydda befolkningen och konstitutionen, utan det står liksom militären fritt att skjuta på den egna befolkningen på det viset alltså. Ja. Och sen så kommer ju då med all säkerhet då ett sånt där förvaltningsassisterande organ dyka upp då, eller kanske redan är här. Det vet jag inte. Kanske är till och med då. Ja. Det är ju det alltså. Och då innebär det, då är det ju funktionsmässigt så att då kommer ju då militären att samarbeta med den inom det här avtalet då, va? Man överlåter en del av, då kommer det stå utländsk militär och peka på svensk befolkning. Tror du de förstår då att kanske det här var kanske inte så klyftigt? Får jag hoppas det, för de inte gör det. Nej, så ska man säga, så ja, men då måste de alltså börja skjuta av befolkningen för folk ska fatta att det här är någonting dåligt. Är det så jävla illa? Ja. Men ska det verkligen alltså, ska det inte gå att resonera sig fram till att det där är inget bra liksom? Det där ger vi fan i helt enkelt. Ja, ärligt talat förstår jag inte varför det behöver resoneras fram till att det inte, förstår man inte det med en gång? Ja, det kan man ju tycka. Och anledningen till att jag ställer frågan är, vad fan gör vi liksom? Det är ju liksom ett stressat läge i den meningen att, jag menar, om det blir dummare och dummare liksom. Vi har Nikki Haley och vi har, Lindsey Graham. Mm. Som står och skriker att bomba liksom. Ja. Och här står vi och skriker, får vi militärer som kan skjuta på oss, tack vänligen liksom. Ge oss militärer som kan skjuta oss, vi slipper det. Men liksom, vad fan är det frågan om liksom? Va? Ja. Och för att göra det här ännu bättre då, så tycker Jimmy Åkesson det är alldeles för snävt idag när man ska frihetsberöva någon och inte alltså. Och ja, han vill gärna att man ska kunna låsa in utan misstanke på liksom obestämd tid alltså. Jag menar, har man fortfarande inte fattat det här, vad det här är för något? Och alla de här kulisserna som det här spelas upp inom ramen för alltså. Det är jävla teater för att dölja den dysfunktionella karaktären och naturen av det valutafinansiella systemet. Och det säger inte Jimmy Åkesson ett jävla pip om. Lika lite som han säger om de här globalisterna som man är så emot. Men det är ju för fan ett skämt det här. Vad gör juristerna då? Protesterar de? Varför säger inte alla jurister att... Nej. Vad är det för fel? Det är ju fel på... Felet är att människor i allmänhet är för egocentriska. Ja. Det är det som är fel. Ja. Tyvärr. I alla fall såg jag. Så förstår jag att det... Ja. Kan man säga. Och så här, jag vet inte. Vad fan, det är ju flera... man borde inte vara förvånad över att det är Jimmy som går ut och är i bräschen här för det här. Nej. För han var också först för flera år sedan och kunna tänka sig att sätta in militär i
förorterna. Och då vet jag i alla fall, jag och även Vann, då skrev vi mycket om det här, men jag ser inte att den repressiva staten är på gång. Och då skakade folk ut, men nu är det här, det är inte så många år sedan, det är några år sedan. Mm. Det, så det var under tiden Donald Trump var president. Mm. Och ja, nu är vi där och ja. Som jag sa, det kommer folk att fråga vad är det som händer, men det som jag sa för 7 år sedan är det som händer. Mm. Vad ska vi göra? Vad ska vi göra? Vad kan vi göra mer än vad vi gör? Nej, det är ju liksom, det är ju så är det ju också. Alltså. Mm. Det är inte exakt som vi har... Ge mig en större plattform så kan jag ställa mig fram och gapa och skrika in. Ja. Eller gapa och skrika, men säga det jag har att säga. Ja. Och jag tror inte du backar på det här. Nej, det tror jag inte heller. Nej. Jag har satt en heder i att hålla på med det här länge. Ja. Och jag har förstått att jag har tydligen gjort det också. Mm. Och jag menar, vad fan, vad finns det för alternativ? Vad finns det för mig? Ska jag gå tillbaka och bara tatuera ett system som jag vet håller på att bryta ihop när det finns en djupstat och vid kärnan? Mm. Ska jag dra igång en studio igen och utveckla mig som tatuerare och bli mer konstnärlig? Ja, det tycker jag är bra. Eller ska jag göra en annan? Du måste ha lite mer rosa i tatueringarna, tror jag. Jag har alltid avskytt rosa. Det är så, grejen är med rosa, det är ofta så jävla mycket vitt i den här, för det är en blandning av rött och vitt i sketfärg. Jaha. Ja, det är svårt att se den helt enkelt, blodet täcker man. Ja, ja. Hur förresten, på tal om ingenting sådär, eller på tal om tillbaka till hockey så. Jaha. För att han ser lite pluffs ut, tycker jag. Jo. Ja, jag tycker också. Ja, ja. Ja, ja. Han har ingen stil på fysiken, alltså, det är bara så. Det är slaskig jävel i kroppen. Hemlig rumsavlyssning, husrannsakan och genomsök på distans föreslås som nya tvångsmedel. Och Jimmy jublar alltså, på tal om honom. Here we go, alltså. Ja. Here we go. Och det är förslag som den särskilda utredaren Inge Söderholm presenterar på en pressträff alltså. Och ja, lagen om hemliga tvångsmedel. Ja. Nu tycker jag till och med de svenska som man har hört innan, så här har du inget att dölja, så har du liksom inga, nu tycker man till och med de borde reagera. Mm. Ja, hur känns det till exempel om det här med frihetsberöva och såna här grejer? Och det var väl även i det här i sammanhanget då, alltså husrannsakan alltså. Jag menar, ska det ske utan misstanke då alltså? Men då kan man väl säga så, då kommer det ta 5 minuter. Så kommer det ju finnas en kiosk inne på varje polisstation. Lite grann så. Där man kan köpa sig husisar. Hos någon man inte tycker om då sådär alltså. Ja. Och ja... Jag vet inte om man ska ha, då ska du ha någon postbox utanför där man lägger sånt som man vill ha planterat på vederbörandes adress då, eller? Nej, ja, det får man nog ha med sig och lämna upp. Ja, ja. Så dumma är de inte. Nej, det är klart. Nej. Ja. Ja, Stoltenberg lovar i alla fall att Turkiet har lovat att hålla avtalet nu, alltså. Ja, de har lovat så. Har de, ja. Mm. Men vad tror vi egentligen? Jag tror så här, att jag tror det är väl, det ser väl ut som Sverige in då, just nu i alla fall. Lite grann ser det ut som Sverige in och sen Turkiet ut. Mm. Och sen kommer vi tillbaka till det där, vilka som upp, jag la upp det igår tror jag faktiskt. Vi kommer väl till det då och ja... Stoltenberg kommenterade också situationen i Israel-Palestina och sa att NATO starkt fördömer Hamas attack mot civila och vi kräver att alla gisslan släpps då, säger han. Och han meddelade att även att NATO utsett en särskild terrorsamordnare. Ja. Mm. Ja, fantastiskt. Det fantastiskt. Superkameror, alltså skräck för svenska fartsyndarna. Ja. Ja, men samtidigt så är de då oerhört positiva till trygghetskameror på, ja, övervakningskameror på, ja, allmänna platser.
Sen hade vi en liten propellerbild där igen. Den där kommer börja komma tillbaka, RMS Olympic. Ja. Faktiskt. Det är ju styrbordspropeller, den är ju uppenbarligen skadad. Ja. Ja. Mm. Ja. De bytte ut den. Ja. Faktiskt. Men de hade ju ingen reserv som var till Olympic, så de fick ta Titanics propeller istället för att sätta på styrbordssidan. Mm. Och den var, väl, då, var inte den märkt 401 eller var det? Den är märkt, ja. Om inte jag har helt fel så är det en bild på en styrbordspropeller som jag ser från havets botten. Och det som sägs vara Titanic. Som ligger där då med Titanics propeller som tydligen ska sitta på Olympic. Ja. Jag vet inte hur det är. Alltså, vad konstigt. Jättekonstigt. Ja, men nu har vi tjatat om det som har, så nu hoppar vi vidare här lite lätt. Jag tänkte man skulle ju kunna säga varför då. Det var många flygbordsmällen, inte minst Federal Reserve Bank. Det hade faktiskt en hel del med ekonomi att göra. Men jag tror alla som är följare det här. Ja. Vi har en viss misstro och kopplingarna till Sundsvall, till Titanic. Ja, de är som de är alltså. Så är det. Kan man säga. Ja, och Hamas har varit en agenda enligt Blinken där, det är att mörda judar. Och alltså Blinken måste vara skådespelare. Ja. Alltså det är, men han kan inte vara så hjälplös tappad som han framstår. Nej. Men bara det där liksom. Och sen står och gråta dessutom och ser de här bilderna på. Ja, nej, jag vet inte fan. Alltså, det är så... Ja. Ja. Det är mycket sånt nu bara. Ja. Kan man säga det. Det kan man göra. Faktiskt. Ja. Victoria isolerar sig i nytt lyxhus utanför stan. Ja, jag vet inte vad vi ska säga om det. Det kan vi väl... Om hon nu isolerar sig, det spelar ingen roll om hon isolerar sig eller hennes ensak. Ja, det tycker jag nog också faktiskt. Ja. Och JAS 39 Gripen är en jävla kärra. Alltså, man får mycket för pengarna tycker jag. Ja, precis. Sägs det. Men det är lite extra kostnader bara. Det är det. Ja, mutorna alltså. Ja, du tänkte så. Ja, det var halva artikeln, handlade ju bara om mutorna. Ja, men det, vad ska man, alltså du delar ju det där med två ord bara, i tiden, och det kallar man sig. Ja. Som sagt, nu är det opinion som... Ja, helt bedrövligt alltså. Och som sagt, ingen talman, inget beslut om stöd till Israel. Så enkel är ekvationen i den amerikanska kongressen sedan republikanerna gav sin partikamrat sparken förra veckan. Ja, vad ska vi säga egentligen? Ja, det var lite tråkigt att det såg. Ja, trist historia. Och slumpigt. Alltså. Ja, trist historia och slumpig. Ja, det är ju hon Hultinien som är farten. Och republikanerna är pinsamt medvetna om det här alltså. Okay. Eller så är det någon annan som är pinsamt medveten. Ja, det kan ju vara det alltså. Ja, faktiskt. Och nu är det ingenting. Ja, nu blir det väldigt pinsamt alltså. Världens jävla stando liksom. Konstigt. Ja, gärna. Optiken är fan formidabel. Överallt. Ja, det är helt otroligt. Det är så att alla befolkningar får det de behöver för att ta sig vidare. Ja, så är det ju alltså. Och alla kommer inte uppskatta det. Nej. Och sen har vi en filmpremiär idag. Ja, det där är lite lustigt. Och den fick en... Ja, jag också. Det, ja. Jag ska, ja, ja, för...
Alla en, filmer som får en utav sex. Ja. De måste man se. Det måste man se. De här tiden. Och de är svenska och de handlar om byråkrati. Jag erkänner, för första gången i mitt liv så går jag på en recension om film, tror jag. Ja. Den recensionen så måste jag se. Ja. Bli ikväll. Ja. Faktiskt. Nej, det blir nog fan inte min frukost i det läget. Ja. Det är mycket speciellt det där, tycker jag. Mm. Faktiskt. Och som sagt, Lindsey Graham, han är ju mer eller mindre helt galen nu, alltså. I verkligheten är han inte så galen, alltså. Det är, jag måste ju säga, liksom. Ja. Och jag tog upp det där med de här, ja, så att säga, i Ukraina, för det där har ju varit sen gammalt tillbaka, som man brukar säga då, att var det här vart? Det har varit en del av Polen, det har varit en del av Litauen, det har, ja. Ja, alltså det har haft många namn under historiens gång. Mm. Som, man säger, som sagt, det har varit en del av Ryssland. Ja. Det har det varit. Mm. Kanske längst av allt. Man undrar ju där 90, början på 90-talet där, när den här grejen med FN, och det blev ingen riktig så att säga geografisk landsdeklarationen. Och samtidigt vet man ju då att vid den tiden då hade ju ryska underrättelsetjänsten för länge sedan börjat engagera sig i Serbien till exempel, och Serbienfrågan i det här. För de räckte, militärt räckte det inte till för att ha någon utrikespolitik på den tiden. Det var ju, vi kan ju bara glömma, så det fick ju underrättelsetjänstvägen, men den var ju samtidigt så jävla korrumperad så det liknade väl ingenting, antar jag. Men man var ju ganska snabb då att göra de här kopplingarna mellan då Restjugoslavien och Sverige och etablera roller i, inom ramen för de systemen. Mm. När det gällde då som cigarettsmugglingar och så vidare och så vidare, allt det här. Cigaretter, och spritsmugglingar och så. Och även knark naturligtvis. Ja, alltså det allt som behövs smuggla säkert. Men... Ja, och där hade man då infiltrerat duktiga tag alltså, redan då. Och då undrar ju vän om ordningen lite grann. Man kan väl säga så här att Turkiet var väl inte så där våldsamt långt efter i de där sammanhangen. Faktiskt. Ligger ju ändå i kvarteret liksom. Så det... Ja, det kan man ju faktiskt säga. Och med det konstaterande så kan man också säga att geografin ser ju ändå ut som den gör. Ja, men lite grann. Och saker som ska transporteras på landet, geografin ser ut som den gör. Ja. Mm. Och om man tittar på en karta så tar man då det här dubbelmonarkin Österrike-Ungern då till exempel, och vad det var för någonting och hur det här förändras och tjänade någon på de här världskrigen kanske rent utav i de sammanhangen, för att slå upp och splittra, kanske sänka det ottomanska riket och kanske etablera något nytt i Mellanöstern där man härskar genom sundring för att på så vis på sikt kunna komma åt, alltså det är långsiktiga planeringarna här alltså. Kan man säga. Ja, det är liksom inte 3 veckor alltså, utan det är längre än så alltså. Det är längre än det här. Det är längre än en universitetsutbildning också. Så också, ja. Till och med längre än mänskligt liv. Ja, till och med det kan man räkna med. Ja, precis alltså. Och med det sagt, inget fel i det, så ska vi förhålla oss. Ja. Till verkligheten när vi vill utveckla samhällen och grejer. Vi ska tänka, alltså, det är inga fel i det. Men det jag var inne på när jag började ta upp det här med Ukraina då. Mm. I det här och vilka... För det har ju kommit framgått nu då, i samband med att NATO börjar skaka lite, så framförs ju samtidigt då, vad man ska kalla det för, patriotiska strömningar då i till exempel Litauen och jag ska komma tillbaka till Litauen, och så till exempel i Polen då. Ja, och det är ju klart att Ungern.
Och de har ju gamla storhetstider i bagaget, men Litauen är ju lite speciellt. Alltså, det slog mig igår när jag satt och höll på med det där, och att jag vet inte, hon, den där tanten där, alltså, som ska föreställa någon form av vad det nu är, premiärminister, president, modell. Ja. Hon har ju i flera år då, ja, har ju aldrig varit någonting annat än helt galen. Det är så. Frågan är alltså, jag menar, och skulle inte den ryska underrättelsetjänsten på den långa tiden, om vi säger sedan början på 90-talet, eller tänkte de bara gå på en enda front framgent? Nej, det lär de inte ha gjort. De lär ju ha haft en och annan litauer på lönelista. För de som inte tänkte plundra Ryssland. Alltså, de lär nog inte ha missat. Bara. Nej, det lär de inte. Allt detta. Nej, nej. Och det verkar i så fall ett rätt så gravt tjänstefel om de har missat det, skulle jag säga. Och när du säger som så, då drar du vidare skandalen här. Jag tänker igenom den här bankskandalen där Marta i Malte. Mm. Jag vet inte fan om det egentligen var Wallenbergs idé att köra igång med det här. Faktiskt. Mm. För det de blir där ju inte så bra. De där ryska tvättoligarkerna. Mm. Och framförallt och Bill Browder. Har du inte minst han? Inte minst han. Och Putin är rikast på hela jorden. Ja. Mm-hmm. Det är det jag menar, det jag sa, det vi kommer uppfatta efteråt som mest snedbedömt, alltså det är förmodligen alla de där, alltså. Men sen, inte vara skådespelare. Nej, men alltså det måste ju finnas en bra jävla skock med sådana möjliggörare, alltså. Ja, visst, alltså. Den enda frågan är väl då egentligen om de har varit mycket idioter som blivit spelade, eller om de har varit mer medvetna om honom. Det är väl den enda frågan. Och den frågan är egentligen, det är inte ointressant, men den är fan, det är en bifråga. Det är ingen huvudfråga. Just nu. För de har gjort det. De har gjort det, det har lett. Så egentligen så kan man väl säga så här då, att frågan är väl nu om det inte egentligen mer börjar handla om när Turkiet, Ungern, Polen, Litauen och så vidare kan lämna NATO under politiskt trovärdiga förespeglingar, alltså. Att det är någon som skulle tro på det där, och alltså att som en del svenska tror på den strategiska militära operativa förmågan, alltså, eller den kinetiska militära verksamhetens kapacitet till att genomföra någonting som har någonting av värde. Det finns ju inte på en karta. Vad ska de där, varför tar vi inte in, nu har vi ju det här hangarfartyget här, kan de inte hjälpa till lite med lite förorts? Jag övde hålla gängvåld i Göteborg med, eller? Ja. Det tror jag. Ja, men eller hur? Ja, det finns säkert i förorts, finns säkert i Mörkland också. Skicka dit lite. Ronny Jönsson var ju därifrån. Ja, fan, han kan sätta in hans. Han var väl Mölndalsraggare? Ja, visst. Ja. Han sa ju det. Men ja. Där kan skicka in en liten stridsbåt där och ta vägen via Mölndalsån. Han lägger sig lur nere för papyrus där. Men det här toppmötet på Gotland, det är inte det lite konstigt? Det är så tyst. Ja, det är konstigt. Det är jävligt konstigt. Det är ett sånt toppmöte och i stort sett inte ett ord med. Konstigt, hörru du. Här var en lustig grej jag noterade, att en amerikansk sjöman riskerar upp till 20 års fängelse efter att ha spionerat för Kinas kommunistiska parti då. Och den är sjöman från amerikanska marinen, anklagas för att konspirera tillsammans med en utländsk underrättelsetjänstofficer och acceptera muta utbyte mot att ha lämnat känslig information till kinesiska, och det här verkar ju jättekonstigt, alltså. Och han verkar ju ha ett ganska kinesiskt namn också, den här. Som dessutom. Men Heng Chao. Han riskerar alltså upp till 20 års fängelse om han befinns skyldig. 5 år för konspiration och 15 för mutorna då.
Ja. Och sen händer, har det då hänt en till på USS Essex där. Jättekonstigt där. Och vet du vad som är så festligt med de där grejerna? Ja, det är tekniken. Ja, men alltså dels är det väl så här, måste väl, det var väl, kom det fram en typ en från, hej, jag är från Kinas kommunistiska parti och ja, är du militär liksom, kan du ge mig några uppgifter? Och, men det var inte det som var poängen här, utan poängen med det här var det där WASP-klassen alltså. Mm. Det är alltså båtjäveln alltså. Det är samma som Kearsarge. Faktiskt. Ja. Och det är ju så här i Osprey-tider då faktiskt rätt så anmärkningsvärt. Vad kan det där vara för något? Vad kan det röra sig om? Det kan ju inte, den här med att flytta på så här mycket flygplan och människor som de verkar hålla på med, inte bara ornitologiskt sett då alltså. Mm. Det där verkar väldigt speciellt alltså. Och som sagt, fredagen den 13 röd oktober, det här är ju fredagsmysigt om någonting. Tycker jag alltså. Ja. Faktiskt. Det är många som tycker att det här är konstigt nu. Och kontrollerad, okontrollerad invandring, orsak till upploppen. Jaha. Ja, Blekinge läns tidningen. Bleka lövet antar jag det är då. Alltså. Mm. Nej, det är ja, Karlskrona-pressen eller på sig. Mm. Ja, överlag så får man nog säga nu att det drar ihop så ordentligt alltså. Faktiskt. Det vill jag nog hålla med. Mm. Och de ska alltså diskutera Rysslands fullskaliga invasion av Ukraina samt hur länderna tillsammans kan fortsätta stärkas i samarbete med NATO och utveckla sin förmåga att hantera hybridhot. Mötet blir ett viktigt tillfälle att diskutera gemensamma utmaningar, stärka banden till varandra och skapa goda förutsättningar för gemensamma insatser. Det är den här JEF då, Joint Expeditionary Force. Som en invasionsstyrka, eller? Ja, det är ju det då. Jättekonstigt. Undrar Ryssland kan tänka sig att se det som ett hot. Nej, jag vet inte. Konstigt alltså. Ja, väldigt, väldigt märkligt alltså. Mm. Ja, om Ryssland nu letar efter en anledning och så fick de det. Ja, men precis ja. Det måste man ju säga. Det verkar ju som att det går ju liksom lite ut på att spela dem i händerna hela tiden på det här. Alltså det är ju absolut noll diplomatisk finess i de här grejerna från svensk. Ja, alltså diplomati har jag inte sett på flera år här nu. Den försvann någon gång när Putin sa att tänder skulle ryka om de sökte bitar av Ryssland. Sen har det varit ganska färdigt med det, tycker jag. Ja, men lite grann sådär va. Ja. Och jag är inte med emot, jag gillar rocken. Ja. Och när de ökar det ekonomiska trycket mot Turkiet och Ungern, verkar det riktigt klokt? Tror man vill bli av med dem, ja. Men tror du att Recep Tayyip Erdogan har på något vis haft en uppfattning om att Sverige liksom har odlat det här med PKK, att PKK har varit infiltrerat i Sverige hela tiden? Ja, alltså han såg ju ändå att Sverige var en terroristinkubator. Det kan han ha till. Ja, jag vet ju att Ismet Celepli sa till mig en gång att det är så jävla korrumperat så det liknar ingenting. PKK alltså. Mm, jag har sett. Mm. Och ja, det kan nog stämma igen. Vad är kurvan? Det är klart, då var det väl viktigt att låsa in honom i kommunarrest om man höll på det där viset. Ja, för fan. det är inte kommunen. Och men, det är ju bara klassiskt modus operandi. Den här kurvan är tre stycken folk, irakiska, iranska och turkiska. Delar upp det enkelt. Och gissa om någon är sams inbördes. Gissa om djupa staten såg sin chans där och inte då. Och det var inte igår de satte igång. Nej. Typ av staten alltså. Så. Faktiskt alltså.
även det behöver faktiskt folk bli lite mer intellektuellt, emotionellt och orienterat. Ja. Faktiskt alltså. För det är ju jävla känslor, alltså allting snackar om känslostyrt, hela det jävla området, det bygger ju på det naturligtvis. Och det är ju inte svårt att förstå att Evit är själv har varit född där nere och levt i gasarna. Alltså, jag tror fan att du är känslostyrt och tycker illa om en jävla massa människor. Och inte funderar så mycket på ekonomiska system och naturresursflöden, det kan jag förstå. Ja. Jag var, Pierre Gustafsson delade in en länk där från Sveriges Radio om Solvallamordet, P3-dokumentär. Den där är lite intressant alltså. Och den är framförallt inte riktigt vad man tror alltså. Men det gäller att känna till en hel del namn. Det är ja, visst. Det. Alltså. Ja. Men det finns på nätet grejer. Och det där är inte så svårt alltså. Och var bodde den här Kova till exempel? Som blev skjuten på broder Tuck. Det är massa såna här grejer som är lite märkliga alltså. Och det verkar ju på något vis sitta ihop med underrättelsetjänster där också. Ja. Till och med flera länders underrättelsetjänster finns i bakgrunden när det figurerar i olika sammanhang. Konstigt. Ja. Och han Janne där, han gick ju fest och partade med Sanna Marin också, lustigt nog. Ja, det var inte så länge sedan. Nej. Det är de här svenskarna kommer ihåg fortfarande. Men det där är konstigt. Ja. Det där var nog med många saker som var i säck innan det kom i påse faktiskt. Och det tror jag inte det var riktigt känt för alla som har deltagit. Det var nog, det var nog inte riktigt känt för alla deltagande. Nej. Det är nog ganska många som nu inser massa saker de tycker de borde inse tidigare. Så kan det. Ja, jag vet inte fan. Vem fan ägde den här cigarettfabriken förresten? Kanske någon kommer minnesgod. Ja. Lyssnare kommer ihåg, alltså det var väldigt, väldigt konstigt det där. Nej, det fanns nog många som hade tänkt till innan det där, alltså. Verkar så. Som sagt, att militär riktar vapen mot egen befolkning i kombination med förvaltningsassistans. Ja, vad kan gå fel, Conny? Vad kan gå fel? Ja, det är inte så mycket som går rätt. Jo, nu kan det faktiskt det i den här situationen. Som jag sa förut, har du frågat mig för 10 år sedan, då har du fått ett svar. Nu får du ett annat svar. Jag är inte så negativt inställd till det. Som jag var för 10 år sedan. Nej, alltså men, det här men, kommer ju bli jättebra. Alltså, men med det sagt så måste jag säga att vägen som dit det ska gå när ni är för jävla bedrövliga alltså. Det är fan att det ska behöva gå så till så här. Ja. Det kan jag säga. Men jag vill nog påstå att jag är mer positivt inställd till det här än vad jag var för 10 år sedan. Ja. Det är och det kommer inte att bli någon sån här eldfestival alltså på det viset. Nej. Men det är ju det. All militär riktar vapen mot egen befolkning i kombination med förvaltningsassistans. Precis så. Då kokar det ner till, finns det en djupstat eller inte? Motverkas den eller inte? That's it. Och om den motverkas så måste väl det för helvete vara planerat? Ja. Om inte så är det som vi sa i början, då är vi rökta hur som helst. Det spelar fan ingen roll. Nej, precis. Det är ju liksom... Ja. Då återstår bara en sak och det är falla med ansiktet på fienden. Ja, ungefär så. Det är det som är kvar då. Ja. Och blir det så blir det så. Får man göra det. Men att man inte skulle räkna med det moderna krigets beståndsdelar när man ska sätta upp en gameplan för hur man ska hantera det här strategiskt. Men det finns ju inte på en karta liksom. Att man, har de, nej, då har de inte kommit så här långt. Nej,
Nej, då hade vi levt i en global diktatur redan. Ja. Jag har sagt det någon gång innan också. Ja. Ja. Men hade de haft total makt när de sjösatt internet så hade vi fan levt i en total diktatur nu globalt. Hör du den där gripen där, Delaware-gripen? Med gula öron liksom. Och stacken. Blåkulliga och stacken ville inte. Nej, vad ska man säga. Men det har ju också kopplingar åt underlivsprocinet. Det var hans son där som gick och dog sen i hjärntumör. Bo Biden. Nej, där verkar ju också. Jag tror det här med Delaware och svensk inblandning och till och med vikingar från 1021. Ja. Är ganska välkänt hos de som motverkar med nypastat. Ja, men det tror jag också. Jag har tyvärr inga bevis på det, utan det får framtiden utvisa helt enkelt. Ja. Och fram till dess så tänker jag inte oroa ihjäl mig över det jag ser. Nej. Och det är två anledningar. Dels för att det förändrar ingenting. Hur mycket jag än oroar mig så det förändrar ingenting. Och sen den andra anledningen är att jag trivs inte med oroarna. Jag låter gärna bli om jag kan. Som sagt, det kommer att bli bra. Det är inte så mycket att be för. Det är ju så. Och så sagt, att det skulle vara så lurigmässigt dålig planering så de glömde det moderna krigets beståndsdelar. Ursäkta mig, men det tror jag inte på. Nej, samma här faktiskt. Och igen, det enda, är som sagt som jag tycker det är bedrövligt att måste ta den här vägen. Jag tycker den är... Ja, det känns onödigt. Ja, det finns bättre alternativ. Det gör det. Ja, det gör det. Det gör det, men samtidigt så gör det inte det eftersom det är Nej. Så är det också. Alla andra, de finns som möjligheter bara, men de finns där hela tiden. Det är upp till oss att ta det. Ja, kära vänner, då har vi väl... så att säga diskat av den här veckan. Men som sagt, det kan ju bli händelserikt kvickt för det lider just nu. Tack, som alla kan konstatera. Och, ja. Jag tror faktiskt inte det blir det här ska alltså man såg redan fram till kärnvapens krigshot. Ja, det ska trummas upp och det ska liksom... Så jag tror han ganska... Ja, vi får hoppas att det är en... inte lika obehaglig resa framgent som det kan framstå som mellan varven. Det här går så smidigt som möjligt att folk faktiskt lägger ner själ och energi på att upplysa till ledning och vidare upplysning alltså. Då blir det här fantastiskt. Och ni ska ha som alltid det största av tack för att ni medverkar i det här folkbildningsprojektet. Ni är fantastiska. Ni är förändringen. Så är det. Vi är förändringen tillsammans. Ja. Och som sagt, ni har grunderna. Ni har monetärmekaniken. Ni har den själsliga bildning som åtminstone ger vid handen att ni måste försöka betrakta er själva och era känslogrundande värderingar. Ni kan den geopolitiska historien tillräckligt bra för att kunna upplysa er omgivning och utgöra en del av den förändring som vi vill se i omvärlden. Och man kan det också, inte minst idag med hjälp av tekniken. Man kommer inte ihåg alla små namn och grejer. Du har en liten telefon. Två knapptryckbart. När man pratar med folk. Som sagt, vad gör de 20 amerikanska militärbaserna i Syrien och varför sköt USA ner en turkisk militär drönare? Är inte vi NATO-partners? Recep Tayyip Erdogan. Undrar om det blir honom som vi kommer att prata om direkt nästa gång. Ja, jag skulle inte bli förvånad om han hamnar i fokus här. Inte jag heller. Faktiskt. Så är det. Ja, kära vänner. Trevlig helg på er alla, så hörs vi senast på måndag. Hej. Ha det.